Hej och hjärtligt välkomna till vår presentation av bolagets delårsrapport 3 för perioden 1 januari till den 31 mars 2023. Jag heter Tony Spajl, jag är bolagets utvecklingschef och forskningschef. Och dagens presentation den kommer som vanligt hållas av bolagets VD Hans Wallin. Presentationen beräknas ta cirka 15 minuter, varefter det ges tillfälle att ställa frågor. Och det kan ni då göra genom den här lilla ikonen längst ner, Q&A, som finns längst ner på skärmen. Presentationen kommer också läggas upp på vår YouTube-kanal, som man bland annat kan nå via vår hemsida under fliken investerare / finansiella rapporter. Och ja, med detta så tänkte jag lämna ordet över till Hans. Varsågod! Tack så mycket Tony och framförallt tack till er som har valt att avsätta tid att lyssna på oss idag och presentera vår delårsrapport för tredje kvartalet. Huvudpunkterna i dagens presentation skiljer sig inte jättemycket från vi brukar köra enligt det här mönstret. Jag kommer att kommentera delårsrapporten kort, en summering av vad vi har gjort för aktiviteter, huvudsakligt fokus under tredje kvartalet. Och även ska vi nämna några ord om den nyemissionen eller företrädesemissionen som vi gick ut för en dryg månad sedan. Och slutligen, hur ser vi på resterande delen av 2023 och givetvis även in i 2024? Men först, som vi brukar göra, två slides här lite om vad vi pysslar med ifall det finns någon som inte känner till oss på djupet. Vi adresserar ett kliniskt problem som definieras som perifer neuropati och det handlar alltså om nervskador då i händer och fötter. Vi arbetar framförallt inom områdena diabetes, vibrationsrelaterade skador, vibrerande verktyg och onkologi. Och det är många människor i riskzonen och väldigt många som är drabbade också. Problemet idag inom vården är att den här typen av skador med den instrumentik som finns och de instrumentarier som finns upptäcks alldeles för sent. Och det är man medveten om inom vården. Och de instrument som finns är alltså väldigt otillräckliga och väldigt ospecifika. Det finns alltså ett stort behov inom vårdsektorn som man även har uttalat att man behöver bättre och mer precisa repetitiva analysmetoder. Så därför passar vårt instrument och det vi arbetar med, vår teknologi, väldigt väl in i detta. Det vi arbetar med, instrumentet, produkten, heter VivoSens Meter 2, så alltså andra generationen av produkten på marknaden. Och den teknologi och metodik vi använder kallas multifrekvensvibrametri. Så det är väldigt kort som att man gör en hörseltest fast man gör den på huden så man definierar känsel istället. Går vi in på vårt tredje kvartal, vi har ju brutet räkenskapsår, så har vi haft ett bra kvartal. Vi kommer ju fortfarande väldigt transparent från små siffror som ni känner till, men vi har en bra ökning på nettoomsättning på nästan 46% under kvartalet jämfört med samma period föregående år. Och ackumulerat under de första 9 månaderna så växer vi med 24% ungefär under motsvarande jämfört med samma period föregående år. Försäljningen kommer ifrån instrumentet vi säljer, men även då löpande ifrån licensintäkter och hyresavtal. Och det är viktigt att nämna här tycker vi att för varje gång vi sätter ett nytt instrument på marknaden, oavsett om vi hyr ut det eller om vi säljer det, så tillkommer det oss då en debitering från vår sida till våra kunder på en årlig licensavgift. Så vi bygger alltså en väldigt bra bas här egentligen framåt sett. Så en ganska enkel men också för oss en bra affärsmodell. Företagshälsovård eller FHV som det står på min bild här är fortsatt den största intäktskällan. Men vi satsar ju mycket på diabetes som vi försöker vara tydliga med när vi skriver om oss själva och det vi gör. Och det är där vi ser de största intäkterna komma både i närtid egentligen och på lite längre sikt. Under kvartalet som har gått, och det har vi pratat om i de två senaste rapporterna egentligen, vi startat och lanserat produkten VivoSens Meter 2 och diabetesfotscreening i Tyskland. Och under det här sista kvartalet så har vi levererat två instrument, nya kunder. Väldigt spännande. En av de kunderna är en väldigt dominerande, en väldigt bra klinik i Tyskland som vi tror mycket på och som också kan komma att bli en referenskund på sikt. Där finns det man säger key opinion leaders, KOLs. Den strategin vi följer är att knyta kontakt och knyta upp oss med de här typerna av kliniker först innan vi går på nästa segment. Vi har också en pågående utvärdering på ytterligare en klinik och diskussioner med andra kliniker i Tyskland. Så det är väldigt positivt sammantaget sett.
Vi har också sagt att vi har letat efter en förstärkning i Tyskland och vi har kontrakterat en försäljningsansvarig person i Tyskland. Han heter Michael Heyer, bor i Berlin och kommer att hjälpa oss med bas där ifrån Tyskland. Han har inget typiskt tyskt namn kanske när man säger Michael, det är inte Michel, men han är tysk och det är väldigt viktigt för oss. Han känner marknaden väldigt väl och har jobbat med medicinteknik i många år. Summeringen, jag kommer att fokusera mest på diabetes idag, för det är där vi har vårt starkaste fokus just nu och det har vi velat vara tydliga med. Vi hoppas att vi är tydliga med det också. Det här vi ser vår tillväxt som jag sa för en stund sedan och det är där vi har haft ett väldigt tydligt fokus under tredje kvartalet och det är som ger effekt också. Någon kanske känner igen de här målsättningarna och tycker det är viktigt att lägga fast dem. Vi jobbar i två steg på varje marknad vi går in på egentligen, eller oavsett affärsområde. Att vi vill etablera referenskliniker som har befintliga då opinionsledare som är starka inom i detta fallet diabetes. Och det är det vi har lyckats med nu i Tyskland. Och därefter i nästa fas gå ner och bearbeta resten av marknaden för att få en bredare kundbas, en ökad användning och kunna accelerera vår försäljning. Så det är en väldigt tydlig strategi vi följer. Den är enkel, men det fungerar. Vi ser också att vi har fått under det här kvartalet, baserat på det arbetet vi har gjort tidigare och baserat på de här målsättningarna och den här strategin vi har, framgångar med lanseringen av diabetes foot screening. Och någon kanske tycker att vi pratar mycket om lansering. Har ni inte lanserat produkten? Jo, men vi går in på en ny marknad. Det blir en lanseringsfas på varje marknad vi går in. Och det är inte någonting som är över efter 2 veckor, utan det är en process. Vi jobbar i olika steg och olika led. Så vi har alltså fått våra första order från Tyskland. 2 levererade instrument under det här kvartalet. Och som jag nämnde för en stund sedan så har vi samtal pågående med ytterligare en stor universitetsklinik i Tyskland. Både vad det gäller försäljning av produkt givetvis, men även också en möjlighet till samarbete vad det gäller forskning. Och det är viktigt för oss att vi kan etablera det för att kunna växa på en ny marknad. Vi har ju tidigare berättat också att vi har egentligen ganska långtgående samarbete med 2 stycken universitetskliniker i Sverige och vi kan referera till dem. Den ena är Skånes universitetssjukhus, endokrinologen eller diabeteskliniken i Lund. Och den andra är Centrum för diabetes vid Karolinska institutet i Stockholm. Så egentligen de 2 tyngsta klinikerna som finns inom diabetes i Sverige och det är vi jätteglada av. De har använt vårt instrument nu kliniskt i drygt 1 år och det man gör är att man gör en egen intern utvärdering. Det har ingenting att göra om instrumentet fungerar eller inte. Där vill jag vara tydlig, utan det ska passa in i deras egen arbetsgång. Och vi närmar oss en slutfas i de här 2 perioderna och det kan komma att innebära ett genombrott om det går den vägen som vi hoppas och tror egentligen. Så det blir en spännande månader framför oss som kommer här nu innan sommaren. Och sen har vi precis under den senaste månaden startat en ny utvärdering hos en tung privat vårdklinik i Sverige som också kan bli en väldigt bra referensklinik om det går den vägen som vi tror och hoppas på. Vi får se hur det utvecklar sig och vi kommer att komma tillbaka till det under kommande rapporter. Jag nämnde att vi har Michael Heyer som ny försäljningsansvarig i Berlin, den tyska marknaden. Och detta har ju ett tydligt syfte. Vi vill stärka och öka vår marknadsbearbetning. Vi vill växa försäljningsmässigt och det är viktigt för oss att vi har en tysk person på plats i Tyskland för att kunna ha en närmare kontakt med klinikerna. Och givetvis kommer vi också arbeta härifrån och fortsätta det som vi har gjort, det vi har öppnat upp på marknaden och stöttar Michael. Men han kommer att vara vår spjutspets i Tyskland. Kina, bara några korta ord. Vi har pratat länge om Kina och någon kanske tycker att det händer inte så mycket. Det händer väldigt mycket. Det mesta sker bakom kulisserna. Men jag vill påminna alla då att vi jobbar ju mot en lansering i början av 2024. Och för att kunna lansera produkten och starta försäljningen i Kina så behöver man då ett godkännande, regulatoriskt godkännande, som man säger, för att kunna sätta den på marknaden. Och vi jobbar väldigt nära vår partner och distributör UM Care i Kina. Vi har regelbundna möten med dem, avstämningar och det är mycket korrespondens fram och tillbaka. Och vi är inne i testfasen där produkten testas i Kina för att kunna sätta den på marknaden. Och so far so good. Vi följer vår plan och vi är nöjda med det samarbetet. Så när vi har något nytt väsentligt att berätta så kommer vi givetvis att komma tillbaka med det också.
Vårt fokus under 23 och givetvis 24, ingen hemlighet att vi fokuserar på att öka vår försäljning. Det är det som är viktigt för oss, att vi får mer traction i det här bolaget. Vi jobbar med 3 stycken geografiska områden som har prioritet. Och någon som kanske har varit med oss tidigare ser att det är en liten förändring här. Vi har tidigare stått Sverige, Tyskland, Kina. Vi säger nu Norden istället. Och vi känner att Norden måste vara den definitionen som vi har på vår hemmamarknad, inte bara Sverige. Sverige har varit relaterat diabetes till de här klinikerna jag har pratat om tidigare. Men vi har också fått nya napp utanför Sverige. Konkret i Danmark, där vi har diskussioner med en potentiellt väldigt viktig samarbetspartner. Och Norden kommer att nämnas här flera gånger vad det gäller framöver. Och det mönstret vi jobbar efter då, som sagt, etablera referenskliniker på de marknader vi går in. Påbörja försäljning till övriga kliniker. Vi ska nu öka under resten av året vår marknadsbearbetning och närvaro i Tyskland och stärka den positionen. Och också bygga vidare det här arbetet som vi har med vår nya kund, en av de nya kunderna, till förhoppningsvis bli en väldigt bra referensklinik för oss i Tyskland. Kommer vi också att öka i år nu, eller från och med nu egentligen, vårt deltagande både i svenska och en del internationella kongresser. Och bara för att vara väldigt tydlig, varför vi är med på de här, det är för att vi vill visa upp oss. Bolaget måste synas. Vi vill skapa det som man kallar awareness, eller medvetenhet om inte bara vår existens utan också vår produkt och vad vi kan göra med den här produkten, för förträfflig den är. Och då behöver vi synas i det här skedet mer. Första nu kommer det vara en svensk kongress där egentligen alla som är av betydelse för oss inom diabetesvården i Sverige på läkarnivå har en kongress i 3 dagar i Karlstad i slutet på maj månad, och där kommer vi att finnas med. Jag kommer vara där själv också. Så det blir viktigt för oss att synas där. Och detta är någonting som vi gör löpande. Vi kommer också då under året här att delta. Givetvis har vi satt Tyskland, så vi kommer delta i Tyskland. Som det ser ut nu då, i en kongress där. Där vi exponerar våra produkter och ett par andra länder också. Vi jobbar vidare hårt på att få det regulatoriska godkännandet i Kina. Vi bara understryker det igen så ingen ska missa detta. Händer väldigt mycket internt. Syns inte lika mycket utåt i vår kommunikation, men detta arbetet löper på. Vi kommer också, vi har inte pratat så mycket om företagshälsovården idag, det är medvetet för vi har haft störst fokus på diabetes, men vi har ju som mål att få ytterligare en stor aktör som kund vid sidan om Avonova Hälsa AB, som är en av de största inom företagshälsovård i Sverige, som vi har ett väldigt bra samarbete med och som fortsätter att utvecklas. Men vi vill ha ett ben till att stå på, så det här jobbar vi vidare på. Och sist men inte minst, det som kan komma bli någonting på framtiden, och då ligger vi några år framåt, men att vi driver forskningsprojekt inom onkologi. Och vi har ju som målsättning, ingen hemlighet det heller, att sätta då en screeningapplikation, en screeningprodukt för vårt instrument på marknaden just inom området onkologi. Men det ligger som sagt några år framåt, och då behöver vi samla patientdata. Därför är det viktigt att driva de här forskningsprojekten. Så det här är ett antalet axplock egentligen, det är långt ifrån alla kunder som vi arbetar med, men för att bara illustrera var vi finns idag. Ni ser kartan, för de som inte ser det här presentationen utan bara lyssnar på den. Vi visar egentligen de nordiska länderna och Tyskland. Det är där vi finns idag och har kunder idag. Och det här kommer att öka successivt, så jag kommer att komma tillbaka till den här kartan. Vi kommer att bygga den givetvis bredare och större. Men vi finns också då på ett antal redan nu viktiga universitetskliniker. Bra kunder som har vår produkt. Ni ser högst upp för er som har bilden framför er. Skånes universitetssjukhus som jag pratade om här då, Lund tidigare, endokrinologen. Centrum för diabetes, Karolinska institutet, som är 2 bra referenskunder. Och sen längst ner på sidan, den kliniken som heter HDZ som ligger i Bochum. Som är en tung diabetesklinik i Tyskland där det finns viktiga läkare som har påverkan på diabetesmarknaden i Tyskland. Så vi är väldigt glada, väldigt stolta att ha fått den kunden. Nu ska vi bara kapitalisera på det och arbeta rätt tillsammans med den här kunden, så vi kan använda honom som en stark referenspartner framöver. Och ni kommer att se mer av det också under året lite senare här. Några ord om den nyemissionen eller företrädesemissionen som vi precis har klivit ur för en dryg månad sedan. Och jag ska väl egentligen börja säga att vi är inte supernöjda med det resultatet vi fick. Vi hade förväntat oss en
minimum ska jag säga fulltecknad och till och med en övertecknad emission. Vi känner att vi har ett bra momentum, vi har ett bra budskap kring bolaget, vi ligger i rätt fas. Vi satsar också ganska mycket tid och pengar på att marknadsföra emissionen. Men vi måste också erkänna att de 75% som vi fick in också med hjälp av garanter är inte det vi såg framför oss när vi började här. Men trots allt, i ett väldigt tufft finansklimat så är vi ändå nöjda. Vi har en påfylld kassa som gör att vi kan jobba vidare med de planer som vi har. Och för er som ser bilden så vill jag också understryka att de här medlen som emissionen har tillfört bolaget kommer företrädesvis att användas på försäljning eller försäljningsrelaterade åtgärder. Så nästan 70% av detta kommer alltså att gå till det vi kallar försäljning för att öka vår omsättning. Och som slutord till den här presentationen, vi ser en positiv trend. Vi går från små siffror som jag nämnde i början, men det kommer att växa. Vi förväntar att det fortsätter att stärka successivt även under detta året. Och tack vare företrädesemissionen så har vi nu möjlighet att fortsätta satsningen mot expansion och högre försäljning, även om vi inte nådde dit vi vill i emissionen. Vi ser tillväxt framförallt inom affärsområdet diabetes. Vi glömmer inte det andra, men det är här vi ser den snabbaste och den längsta tillväxten. Vi har också gjort åtgärder som vi kommer att fortsätta med, som har börjat ge väldigt positiv utveckling av just applikation och produkten diabetes fotscreening, både i Tyskland och i Sverige. Och vi jobbar vidare då mot det regulatoriska godkännandet i Kina med försäljningsstart 2024. Summa summarum, vi ser alltså en fortsatt positiv utveckling under resterande delen av det här året, kalenderåret 23, men även in i 24. Så att mer positivt att vänta från oss vad som kommer framåt. Det var den presentationen vi har. Jag tror vi har tid för frågor, Tony. Jag vet inte om det finns några. Du brukar styra detta. Ja, vi får väl se. Jag får bara tacka för en bra presentation, Hans. Och nu är det som sagt möjlighet att, eller ges det som sagt möjlighet att ställa frågor. Och då har ni Q&A-koden längst ner. Än så länge har inte kommit in någonting, men vi får väl se hur frågvisa ni är. Har vi någonting mer vi kan tillägga, Hans? Jag kan säga att vi har väldigt bråda dagar just nu, va? För att det handlar ju om dels att genomföra det här Kina-projektet, men också alla de här marknadsaktiviteterna som vi har. Så det är ganska fullt upp nu, om vi säger så. Jag kan väl understryka det som vi har ju pratat om, de här två klinikerna länge, och någon som kanske inte är så... Det kommer en fråga nu, Tony. Du kan ta den först. Kan jag fortsätta sen om det blir en lucka? Ja, okej. Okay. Ja, frågan kommer från någon som vill vara anonym. Hur länge förväntas pengarna från emissionen att räcka? Hans, tar du det här? Absolut, det kan jag göra. Vi har ju kommunicerat en plan som finns att tillgå i våra pressmeddelanden, så jag ska inte gå in på detaljerna i den. Men vi, i nuläget så har vi har en påfylld kassa. Vi nådde inte riktigt dit i billiga emissionen. Men den kassan vi har tack vare nyemissionen möjliggör alltså en positiv satsning och en stark satsning framåt mot vår expansion och en ökad omsättning. Så att vi känner oss trygga med det. Exakt hur länge pengarna kommer att räcka, jag duckar alltid för den frågan väldigt medvetet, för det beror på hur mycket vi satsar. De kan ta slut inom en månad, de kan ta slut inom 2 år. Men vi vill vara offensiva, och det beror givetvis också på hur vår försäljning utveckla sig, och främst skulle jag vilja säga egentligen då inom området diabetes. Så att det vi håller på med de här två klinikerna är väldigt viktigt, för att detta är, nu talar jag om i Sverige, Karolinska och Lund här, det blir våra referenskliniker. Och vi är ödmjukt positiva i den frågan, för det gör också när vi kommer förbi de här och kan använda dem som referenskliniker, då kan vi även gå på en bredare marknad och växa snabbare egentligen. Så vår målsättning är att vi även då med ett antal miljoner mindre i emissionen kommer att fortsätta vår plan, och våra målsättningar kvarstår egentligen som vi har haft sen tidigare, sen innan emissionen. Möjligt längs vägen att vi kommer att göra vissa justeringar, men det är egentligen den operativa verksamheten som vi lever i, och vi anpassar oss alltid egentligen. Ja. Jag vet inte om du vill tillägga någonting, Tony. Nej, jag tyckte du svarade ganska bra på det. Det stämmer väldigt väl med
det vi har, den diskussionen vi har och dialogen med styrelsen också. Nu har vi ytterligare en fråga här. Vill ni kommentera aktiekursen som gått ner kraftigt efter emissionen? Ska du eller jag, Hans, vill du ta det? I egenskap av huvudägare, du får gärna kommentera något också. Du får gärna göra det. Ja, okej. Ja, alltså det är ju inte ovanligt att kursen går ner här nu, va? Men samtidigt eller att kursen går ner i samband med en emission. Men sen så är det ytterligare, det är ganska tufft finansiellt läge, inte bara för varvet. Det är många aktier som har gått ner, va? Så jag tror väl, även om man hade tagit bort den här emissionen, så hade nu kursen ändå gått ner. Men vi ser ju med de aktiviteterna vi har på gång att vi förväntar att den här kommer att, i takt med att vi visar våra resultat, så hoppas vi då och förväntar oss att aktiekursen kommer att följa efter. Jag vet inte om vi ska säga någonting om det som skedde alltså vi har ju noterat, och det har ju säkert många aktieägare också gjort, det som skedde under slutet av emissionen, Tony. Det var ju en av våra ägare som det hände någonting med, som vi kanske ska säga någonting om i alla fall, så mycket vi vet. Det vet vi ju inte alla detaljer, men vi vet ju vad som har hänt, och det kanske man bör nämna någonting om. Du vet vad jag tänker på. Ja, det vet jag. Ja, vi hade ju, kan säga, otur här, va? För tyvärr var det en större ägare som gick bort vid årsskiftet, och i samband med det så uppstod det då ett dödsbo. Och tyvärr så valde det här dödsboet att gå in och sälja i ett väldigt kritiskt skede i samband med emissionen, vilket var väldigt olyckligt för oss. Och det skulle jag säga, det är nog huvudskälet till att vi inte fick den här tecknade kursen, eller fick en fulltecknad kurs eller emission. Därför att det såg väldigt bra ut. Men that's life. Det är bara att jobba på igen. Och det är det som jag nämner här, det är det som vi ser orsaken också till, att huvudorsaken i alla fall varför aktiekursen har dykt som den har gjort. Jag tänker alltid så här annars, att vårt fokus operativt, det är ju framförallt på de planer vi har, den verksamheten i bolaget. Att jobba mot de målsättningarna vi har. Jag tror det bästa sättet för oss att påverka en aktiekurs, det är inte att göra, vad ska man säga, massa saker vid sidan om, utan det är att fokusera, och det är det vi gör egentligen. Fokusera på vår verksamhet, leverera på det vi ska leverera, det vi säger att vi ska leverera. Och gör vi de här sakerna rätt och når våra målsättningar, så är jag helt övertygad om att kursen kommer att följa med oss. Sen finns det alltid, vi opererar på en relativt en liten börs, och därför blir det mycket svängningar också när någon agerar, som det som skedde, som Tony var inne på här nu då i slutet av teckningsperioden på emissionen. Fruktansvärt olyckligt, men vi biter ihop det och vi jobbar på väldigt målmedvetet med de planer vi har egentligen. Det är väl inte det vi kan säga. Och så ska vi se till att den kursen kommer med oss. Så, tack för det, Hans. Jag ser två frågor till här. Region Örebro län visades på bild. Vad är det som är på gång där? Ja, det kan jag väl svara på. Örebro län är ju egentligen arbetsmiljömedicin i Örebro. De har ju använt vårt instrument sedan lång tid, och dessutom har de också uppgraderat, så de har även det nya. Så det är därifrån det kommer. Fick ytterligare en fråga här. Ska vi se här. Finns det något konkret som gör att försäljningen kommer breddas vid ytterligare en referensklinik i Sverige? Blir det någon slags rekommendation till regioner och kommuner att utföra fullscreening? Hans, får jag bara börja lite grann, så får du gärna. Absolut, jag vill gärna säga någonting också, men du är Ja, ganska jag vet kort. det. Jag kan säga att det som håller på att ske nu, det är liksom att, och det här är uttalat från båda de här referensklinikerna i Sverige, det är att man faktiskt ska ersätta befintliga metoder med vårat. Och man kommer också flytta de här undersökningarna som man gör på fötterna från läkarna till en sköterska eller undersköterska, så att det kommer bli som en del i en provtagning. Så vi håller på att prata om ett begrepp som kallas för single entry examination, så att man ska gå ifrån att läkarna gör undersökningar som ändå inte ger så mycket, utan man bara gör våran undersökning. Och det vi redan har, det vet vi sedan innan, att i stort sett mellan 70 och 75% av de som undersöks som har diabetes, de blir klassificerade gröna som är en del i vårt resultat som kommer ut från vårt instrument. Och de ska man alltså inte behöva lägga mer tid på, utan de kan man sortera bort ganska snabbt. De undersöker man en gång om året. Men de som visar gult eller rött i vårt instrument, det är då man ska fokusera på. Så därmed så ser ju, och det här är väldigt intressant, för det här säger båda, det här är precis så vi vill jobba med. För idag ger vi ungefär
lika dåliga undersökningar till alla istället för att göra bra undersökningar till alla. Kan du bara ursäkta avbrytet, Tony, men du pratar om gröna och gula och röda. Jag är inte säker på att alla förstår vad vi menar. Nej, men nu får du komplettera med det. Alltså, det är Tony refererat till. När vi gör en mätning med vårt instrument, diabetes fotscreening, så får sköterskan ett resultat efter de här 2,5-3 minuterna som själva undersökningen tar. Och det får man genom en signal egentligen för att indikera då. Grönt så har personer man undersöker på, patienten kan vi kalla det då, med diabetes, inga problem med någon nervpåverkan eller nedsatt känsel. Däremot indikation gult eller rött, så har man då en indikation på att det finns ett begynnande eller ett tydligt problem. Och det är detta också som man ser i den här vården, att man får en databas helt plötsligt att kunna följa upp i större patientgrupper, och det är detta som är intressant för dem. Det kan man inte göra idag med de instrumenten som Tony var inne och refererade till. Det är monofilament och stämgaffel och biotensiometer. Det är väldigt ålderstigna instrument, framförallt monofilament och stämgaffel. Det har funnits över 60 år, det har ni säkert hört oss säga tidigare också. Och jag vill understryka det igen, det man värderar från klinikernas sida, det är inte om det här instrumentet vi jobbar med fungerar eller inte fungerar. Det är vi passerat för länge, länge sedan, utan man håller alltså på att ändra sin egen rutin för hur man ska se till patientflödet, och det är det som tar tid egentligen. Då måste man fatta beslut på olika nivåer internt i sin organisation. För att svara på den frågan lite mer konkret, som jag tror någon ställde, Tony, vad händer efter de här referensklinikerna? Jo, när vi får då det som jag skriver i delårsrapporten också, när det går vår väg som vi både tror och hoppas på, vi kan nära ett genombrott nu, att man säger officiellt, ja, vi kör på detta. Vi byter ut det vi har till er produkt, alltså konkret, inte bara använder den för att göra en validering intern. Det innebär att då kan vi referera till dem, vi kan gå ut bredare på marknaden i första hand i Sverige, men även utomlands, och referera till de här klinikerna, och de kan stå upp för det de gör också. Det är därför det är så viktigt att man får själv göra sin egen kontroll. Vi vid ett flertal tillfällen uppe på Karolinska i Stockholm, både Tony och jag, ytterligare en av våra kollegor, och har dialog med de här överläkarna och professorerna för att få det här på plats ordentligt och assistera dem så mycket vi kan. Så någon kan tycka att det är en lång process, och det är en lång process, det är inget att snacka om det, men så här fungerar det inom medtech, samma inom ortopedi där jag har jobbat i 13 år tidigare, och även sårläkning, så att inget ovanligt, men det är som den berömda snöbollen, när man börjar knuppa den i början så är den liten, då tar det lite lång tid, men när den börjar rulla så går det fortare, och det är det vi ser framför oss och förväntar ska hända också. Ja, tack för det. Ska vi se om det är någon mer här. Jag ser att tiden, ja, vi har några minuter på, vi har en två minuter på oss här, va? Så är det någon mer fråga så tar vi gärna det. Jag kan lägga till, om det inte finns någon mer fråga, jag kan lägga till också till det här. För det är inte bara de här klinikerna vi jobbar på, utan vi jobbar på flera håll. Allt kan man inte skriva om i ett pressmeddelande. Vi försöker vara tydliga i våra nyhetsbrev, men vi är också inne och tittar på den privata sektorn. Jag vet att vi har nämnt det tidigare också i pressmeddelande. Vi har dialog med en privat aktör, och jag sa det i presentationen här nu. Också en potentiellt viktig referensklinik för oss. Och det är intressant att titta på den privata sektorn, för där jobbar man på ett helt annat sätt inom den offentliga vården. Man har till exempel försäkringspatienter, alltså folk som kommer via då sina privata försäkringar, sjukvårdsförsäkringar, till sig. Så det är ett helt nytt segment som kan vara väldigt intressant och som kan bli en väldigt bra referenskund också. Men more to come, och förhoppningsvis redan nästa kvartal. Ja, nej, men med detta så får vi tacka för oss, och tack så hemskt mycket, Hans. Och som vanligt så kan ni alltid nå oss på e-mail eller gå in på vår hemsida och leta efter information om ni så vill. Så med de orden så tänker jag tacka för mig, Hans. Tack för att ni har lyssnat.